Debian är ju ett operativsystem och precis som alla andra operativsystem körs ju massvis med program och processer på det. Idag ska vi titta lite grann på hur dessa processer och program ser ut och hur de fungerar i Linux-världen och i Debian-världen. Så, för att ta reda på hur det här fungerar så finns det ett verktyg som vi kan använda oss av. Linux är ju ett operativsystem som är gjort för flera användare och precis som alla operativsystem så körs simultant flera olika processer och program. Vi behöver inte gå längre än till våran egna mobiltelefon för att se att det finns massvis med olika processer som körs samtidigt. Vi kanske bara kan se en utav dem därför att det är den som är den aktiva processen på just skärmen, men de finns där, jag lovar. Så hur gör vi då för att kika på processerna som finns i ett Linux-system? Vi har ju ett program som heter PS, det är en förkortning för Process Status, som då visar information om alla processer som för tillfället körs på ett system. Det verktyget PS gör är att det läser information ifrån ett virtuellt filsystem som finns i Linux. Under /proc hittar vi alla saker som har med processer att göra. Proc-filsystemet är en förkortning för just processes. Det här proc-filsystemet innehåller information om all möjlig hårdvara och programvara som körs på datorn för tillfället. Det här med processer, det är ett av de mest grundläggande begreppen som finns i Linux. Och med hjälp av att skriva just kommandot PS så kan vi se vilka processer som för tillfället körs på systemet. Vi kan naturligtvis starta tjänster, stoppa tjänster, se information om tjänster och så vidare och så vidare. För att göra de här sakerna så använder vi ett program som heter System Control. System Control är det programmet som ser till att hantera tjänster. Med hjälp av System Control så kan jag säga till Linux-systemet att starta en viss tjänst eller att starta om en annan tjänst eller varför inte stänga av en tredje tjänst. Men systemd, så har det inte alltid varit. Klassiskt så användes ett annat system för att hantera tjänster. Ett system som heter SysVinit eller System 5 Initialization. SysVinit var det, vad ska vi kalla det, klassiska program som man använde för just att hantera tjänster. För det här klassiska fallet så använde man, och jag kan nämna att det även fortfarande är fullt stöd på de flesta Linux-distributioner jag känner till, däribland Debian, att ha så kallade skript i init-katalogen. Under /etc/init så finns det där på de flesta Linux-system i alla fall skript som gör att man kan starta, stoppa och se information om olika tjänster och så vidare. Klassiskt så användes SysVinit, men den var ganska så dålig. Det var många saker som man saknade av en hanterare av tjänster. Och som lösning på alla de här problemen så kom man då fram till systemd, som är då det systemet som används idag för att hantera just tjänster på ett Linux-system. Så vad kan vi då säga om systemd? Ja, systemd är ju den nya, så att säga, inom dubbelfnuttar. Systemd är det nya sättet att hantera just tjänster och servicer som körs på Linux.
I Debian-världen så har det varit standard sedan Debian version nummer 8, eller Jesse som den versionen hette. Så systemd är sedan ett bra tag tillbaka standardsättet att starta och stoppa och hantera tjänster på i Linux-världen. Kan dock nämnas att även till dags dato och troligen en bit in i framtiden också finns det fortfarande initscripts liggande i Etsy-katalogen som gör att jag kan starta och stoppa tjänster med hjälp av mina gamla hederliga initscript istället. Så överlappet är flera år i alla fall mellan systemd och sysvinit. Om vi tittar på ett system som kör någon form av Linux så kommer vi att se att det finns en process som körs. Det finns med största säkerhet många processer som körs, men det finns i alla fall en process. Den här processen har process-ID nummer 1. Det som körs med process-ID nummer 1 är en programvara som heter just systemd. Systemd är ansvarigt för att helt sonika starta igång program, stänga av program och så vidare och så vidare. Vi hanterar alla tjänster och alla program på datorn med hjälp av naturligtvis ett program och det programmet heter systemd. Systemd är bland de första programmen som startas igång när datorn startas igång och den ligger och lyssnar. Den ligger och körs i bakgrunden och väntar på att jag som användare ska ge någon form av kommando. Och när den får något kommando så gör den helt enkelt det här. Den utför de instruktionerna som står i kommandot. Lite exempel på vad vi kan använda system control till har vi här. Om jag vill ha reda på lite allmänt status om mitt system så säger jag system control status. Om jag vill se en lista över tjänster som av olika anledningar inte har lyckats att starta, då kan jag säga system control --- failed. Jag kan se vilka enheter som är inkopplade till datorn för tillfället genom att säga System Control List Unit Files. Så här är några startkommandon som jag kan använda mig av för att kolla status på datorn och så vidare. Men det vi använder systemd till är ju att starta och stoppa tjänster framför allt. Så nu kommer vi till de grejerna som vi troligen är mer intresserade av. För att få reda på vilka tjänster som körs för tillfället på systemet så kan jag skriva System Control Enter. Bara så. Om jag vill starta någon tjänst, låt oss säga att jag har en tjänst som heter Example 1. Om jag vill starta den tjänsten säger jag System Control Start och så vad tjänsten heter. Example 1 exempelvis. Vill jag stoppa den, System Control Stop och namnet på tjänsten. Om jag vill starta om tjänsten, det vill säga att jag har en tjänst som körs. Men låt oss säga att jag har gjort någon konfigurationsändring eller något liknande. Så jag vill stänga ner tjänsten och sen starta om den igen. Då säger jag helt sonika System Control Restart och namnet på tjänsten. Jag kan genom att säga System Control Status och så namnet på en viss tjänst få reda på massvis med information om just en tjänst som körs. Vilka anslutningar använder tjänsten? När gjorde den någonting senast? Vad ligger i pipen att göra härnäst? Och så vidare och så vidare. Hur mycket minne använder tjänsten? All möjlig information om en tjänst ska jag få reda på genom att säga System Control Status och så namnet på en viss tjänst. Så där, nu har ni fått en liten teorigenomgång i hur processer fungerar på ett Linux-system och hur vi gör för att kontrollera processer som vi har på ett Linux-system. System Control hette programmet som vi använder för att hantera tjänster som körs.
alla system, som vi sa i början, alla system använder sig av massvis med processer, och de här processerna kan samtidigt exekvera på datorn utan att för den delen störa varandra. Vi använder system D för att på det sättet kunna få information om och starta och stoppa tjänster och så vidare. Låter som någonting att greja med, tycker jag.